Hoppas ni är riktigt taggade nu på att höra om hur det är att gå på Chalmers och hur hamnar man här. Jag heter Matilda och jag går automation och mekatronik här på Chalmers. Och jag heter Alice och jag läser elektroteknik också här på Chalmers. Idag kommer vi prata lite om vägen till Chalmers. Men innan vi sätter igång med dagens agenda tänkte vi prata lite om vad Digivera är för någonting och varför vi väljer att hålla i det. Digivera består av tre stycken digitala event där vi tjejer på Chalmers berättar om våra tankar kring utbildningen här och ja, men hur vi har hamnat här egentligen. Det här är årets digitala version av Camp Vera som har gått 2 år tidigare som också då har syftat till att inspirera tjejer som funderar på en teknisk utbildning. De tre olika tillfällena har olika fokusområden. Tillfället idag har fokus på vägen till Chalmers. Vi kommer lyfta några olika exempel på hur några av oss hamnade här. Och vi kommer även prata lite om vanliga frågor och funderingar som man kan ha innan man börjar på Chalmers. Nästa söndag så är det dags för tillfälle 2, alltså den 28 februari går det av stapeln. Och då är det dags för er att få höra om livet på Chalmers. Vad har studentlivet här att erbjuda och hur är det egentligen att studera här? Sen så är det dags för livet efter Chalmers den 7 mars. Och då kommer ni få höra lite om ja, men vad kan man göra efter att man har gått en utbildning här. Och vi kommer få lite besök av kvinnor från arbetslivet som berättar lite om sina karriärer. Yes, och nu över till varför vi valt att hålla i Digivera. Teknikbranschen skriker efter ingenjörer. Och för att fylla det behov som finns så behövs mer folk, mer mångfald och mer tjejer. Och antalet kvinnliga ingenjörer ökar, precis som antalet kvinnor på Chalmers, men det ökar inte tillräckligt fort. Vi är engagerade i Digivera eftersom vi trivs så bra här och vi lär oss jättemycket här på Chalmers. Och vi tror att det är många tjejer där ute som funderar på en teknisk utbildning egentligen, men väljer något annat på grund av de fördomarna som finns idag. Ja, det är oerhört roligt och givande att plugga en teknisk utbildning och vi tycker att det vore så himla synd om någon missar den möjligheten bara för att man inte visste hur teknikintresserad man var eller för att man bara är rädd för att gå den vägen. För att vi Digivera-tjejer känner igen oss i den känslan, men av olika anledningar så valde vi att plugga till ingenjörer ändå. Här ser ni de utbildningar som vi Digivera-tjejer går. Vi går alltså elektroteknik, datateknik, informationsteknik och automation och mekatronik. Och det här är de utbildningarna som är på Chalmers som vi anser har störst behov av att ta koll på den stereotypen som finns om vem är det som kan plugga där. Vi vill spräcka det och få dit mer tjejer. Så under de här tre tillfällena då. Passa på att bli inspirerade av tjejer på Chalmers, alltså vi Digivera-tjejer. Och bli inspirerade av de kvinnorna från arbetslivet som kommer att berätta om sin story. Träffa likasinnade, samma som er som har samma funderingar, funderar på en teknisk utbildning. Och ställ massa frågor. Ställ alla frågor ni någonsin har tänkt på. Men innan vi går vidare till dagens agenda så tänkte vi berätta om ja, men vilka vi Digivera-tjejer är. Och idag är det ju mig och Alice ni träffar som går automation, mekatronik och elektroteknik. Nästa söndag så kommer ni framförallt träffa Linnea, Sara och Josefin. Och söndagen efter det kommer ni framförallt träffa Emma, Ida och Sofia. Yes, dagens agenda då. Det första som kommer hända idag är att vi kommer kika lite på en kortfilm. Och medan den rullar så vill vi att ni går in på menti.com och ställer ja, men lite frågor och funderingar som ni har. Efter filmen så tänkte vi lyfta de vanligaste frågorna och diskutera dem lite och prata om våra tankar kring det. Sen kommer vi köra ett koncept som vi kallar Min väg till Chalmers. Och då kommer ni få höra olika tjejers versioner av hur de hamnade här på Chalmers. Mitt i det så kör vi dock en liten bensträckare på ungefär 10 minuter. När vi är klara med Min väg till Chalmers så rör vi oss vidare till Zoom. Där vi kommer börja med ett litet quiz. Där ni har chansen att vinna superfina priser.
Och sen så kommer vi gå över till att köra lite diskussion och frågestund där ni får chansen att prata med olika chalmerister och ställa alla frågor ni har. Yes, så nu vill vi att ni går in på menti.com och skriver in menti-koden som ni ser här i rutan. Och ställ vilka frågor ni vill verkligen, allt är välkommet. Så kommer vi svara på dem sen. Hallå gänget! Nu står vi här på Götaplatsen där man samlas på första dagen av mottagningen när man kommer då en nyantagen chalmerist. Och så här kan det se ut. Det första som händer när man kommer hit är att alla får varsin grej som ska göra det lätt att känna igen sin klass. Till exempel fick jag den här gula t-shirten. Och jag fick en väldigt vacker scarf som jag skulle gå med hela mottagningen. Och det underlättar jättemycket resten av mottagningen för att känna igen sina klasskompisar så att man inte hamnar på villovägar. Ja. Ja. Ja, nu rör vi på oss. Mot Chalmers och här till exempel blir man välkomnad utav massa olika chalmerister och det kan se ut till exempel så här. Och om vi kollar åt det hållet så ser vi ett vitt hus och det är där Chalmers campus startar, så jag tänker att vi rör oss mot campus. Det grå huset där uppe, där bor jag. Det heter Chabo och det ligger här på självaste Chalmers campus. Så på morgonen när jag är riktigt morgontrött så är det bara att krypa till föreläsningen i princip. Så om ni är morgontrötta som mig så ställer ni kö på Chalmers studentbostäder. Ja, nu tycker jag vi fortsätter upp mot kårhuset. Vid Chalmers kårhus och det är här alla studenter samlas igen när man har gått upp från Götaplatsen och här blir alla välkomnade av bland annat rektorn och av kåren. Till exempel så här kan det se ut. Ja, så nu har ni fått ett litet smakprov på hur den absolut första tiden på Chalmers kan se ut, så nu tänkte vi gå tillbaka och kolla på vilka frågor ni har ställt. Ja, och då tänkte vi kalla in lite hjälp här i form av Digivera-tjejen Emma som då ska få ställa frågorna till oss här, tänkte vi. Så ska vi ta och svara på ja, vad det nu är ni funderar på. Mm. Ja, vi ser ju här att vi har fått in massa frågor. Och de som dyker upp mest är
hur får man bostad och är det lätt att få boende? Och vad gör man om man inte får boende? Ja, vi kan väl börja med då hur man får boende, kanske. Nu var det väldigt många frågor där, men i alla fall. Det är en väldigt bra idé att ställa sig i bostadskö redan nu, om ni inte redan står i bostadskö. Och då är det framförallt SGS och även Chalmers studentbostäder. Och jag tänker att vi kanske kan skriva i YouTube-chatten här så ni ser hur man skriver in det, hur ni söker på det. Mm. Och annars så finns det lite andra sätt om man inte har stått i kö nog länge. För tyvärr är det så att man behöver ha stått i kö ganska länge för att få en bostad. Kanske ett år ungefär. Ett år, då kan man ungefär börja få en med delat kök och lite så. Mm. Men har man inte stått i bostadskö så länge när man ändå vill börja plugga här, vad kan man göra då? Kan inte du berätta lite om hur du fick din första bostad? Ja, alltså det finns ju många olika sätt som man kan få tag på något boende. När jag började på Chalmers så hade jag inte tillräckligt med ködagar för att få en lägenhet genom SGS eller Chalmers studentbostäder. Så vi drog i alla trådar vi hade, liksom, pratade med alla som vi kände. Så att genom kompisars kompisars kompisar så lyckades jag få tag på en lägenhet som var... Ja, men det var liksom en lägenhet i en villa i stort sett. Så att typ inneboende, fast jag hade liksom... Allting var mitt eget. Så att hör med alla ni känner. Lägg ut på Facebook att ni söker bostad. Det finns många ställen där man kan hitta kontakter helt enkelt. Ja, och jag har också vänner som har fått hjälp när de väl har kommit hit på Chalmers. Så man kan få hjälp av faddrar som man får kontakt med under mottagningen. Som kan hjälpa en hitta lite tillfälliga boenden. Och även SGS erbjuder en del tillfälliga boenden lite mer kortvarigt då, tills boendesituationen har löst sig. Mm. Så även om man inte får en bostad direkt så var inte rädda för att söka till universitet ändå. Mm. Värt att nämna kan ju också vara att om man tar emot en lägenhet med delat kök så blir man inte av med sina ködagar. Så att har man inte jättemånga ködagar så kan det vara värt att ta en lägenhet med delat kök så kan man få en liten finare sen. Ja, det var så jag gjorde faktiskt. Jag fick en med delat kök. Sen tackade jag dock nej till den för att sen så finns något som heter reserverat för nyantagna. Och då lyckades jag norpa min etta med eget kök. Så nu har jag faktiskt en etta här på campus som ni såg i videon här precis nyss. Så det är också ett tips. Ja, vi kanske är redo för en till fråga. Eller var det någon delfråga där som vi kanske hade kvar, Emma? Jag tror ni kanske fick med det mesta om just boende. Vi kan ju gå vidare till lite andra frågor. Mm. Då är en fråga. Kan ni programmera? Ja, alltså nu är det så att i alla fall jag har snart gått 3 år här. Och man vill ju verkligen kunna säga bara ja, jag kan verkligen programmera. Men jag har känt väldigt mycket att jag har spenderat jättemånga timmar här i skolan, men kan jag jättemycket för den? Ja, så jag vet inte. Men jag har absolut lärt mig att programmera här ändå. Och innan jag kom hit så kunde jag absolut inte programmera. Alltså jag hade aldrig sett programmering i mitt liv. Så först kändes det lite läskigt när jag kom hit. Men idag känns det faktiskt som inga större problem. Nej. Ja, alltså jag kan absolut grunderna. Liksom. Men det finns ju hur mycket kvar som helst att lära. Men... Precis som du säger, man behöver inte kunna programmera överhuvudtaget innan man börjar här, utan det löser sig under tiden. Liksom. Ja, den första kursen man har är ju väldigt anpassad för att man inte nödvändigtvis kan programmering innan. Och som ni säkert känner till så finns det ju olika programmeringsspråk, vilket gör att även om någon kanske har programmerat innan de kommer så kanske de var lika nybörjare som mig i princip, för att de inte hade läst just Java då till exempel, som jag läste när jag gick första året här. Så man är ändå på ganska samma nivå. Och man ska inte vara orolig. Nej, det läser sig. Mm. Ja, så vad händer om man inte klarar en kurs? Ja, om man inte klarar en kurs, då får man göra en omtenta. Det är inte mer med det. Vi kan ju faktiskt nämna det att om jag inte minns fel så var det, för det här var då länge sedan, för det här fick jag höra första dagen
på mottagningen, tror jag, alltså för snart 3 år sedan. Att det är 2% som går ut Chalmers utan att ha gjort en omtenta. Så man är inte ensam, kan jag ju lugnt säga. Och jag har gjort omtenta och klarat omtenta. Och kan intyga att det är inga problem. Det finns, vad är det, 5 chanser per år ungefär till att klara en kurs. Ja. Alltså skriva provet då. Och det finns ingen begränsning på hur många gånger du får skriva en tenta, utan du får helt enkelt försöka tills du är klara. Alltså, ja. Det läser sig. Det är inga stora konsekvenser av att kugga en tenta liksom. Nej, ibland kommer ju livet emellan. Alltså ja. Det gör det verkligen. Och det är helt okej. Ja, och tiden på Chalmers. Är det svårt att plugga till civilingenjör? Alltså det är ju både ja och nej. Men alltså det är ju, plugget här är ju vårt heltidsjobb. Precis som man går till ett heltidsjobb där man ska lägga 40 timmar i veckan. Vi ska också lägga 40 timmar på plugget. Och gör man det, ja, det är kämpigt. Det är klart att det är svårt om man sitter och funderar och man fastnar i vissa problem. Men lägger man ner tiden så går det ju. Ja, alltså det är ju svåra saker man läser. Men man pluggar ju mycket tillsammans och man hjälps åt. Och alltså man lär sig det ju. Så att det är ju ganska coolt hur mycket svåra grejer man får lära sig liksom. Så att både ja och nej. Det är svåra grejer man pluggar, men det går bra. Och man förbereds för allting. Ja, jag tror liksom lite det jag sa förut, att det känns som att jag har gått 3 år här. Och det känns som att jag kanske inte har lärt mig så mycket. Men jag tror det är för att jag har lärt mig så himla mycket. Så jag har också lärt mig att det finns så himla mycket mer. Liksom. Ja. Så det känns lite som att så här, jo, men man har ändå fått med sig jättemycket och man lär sig hur mycket som helst. Jag vet inte riktigt hur det går till. Men ja, det är svårt, men det är riktigt kul. Det ska ju inte vara för lätt heller. Man börjar ju inte på en civilingenjörsutbildning för att glida igenom. Nej, alltså då tycker man ju ofta att det är lite kul med lite matteproblem eller fysikproblem. Alltså lite olika. Jag tror ni förstår vad jag menar. Det är kul i alla fall. Vi kanske har en till fråga. Ja. Är det lätt att hitta vänner när man börjar på Chalmers? Ja. Ja, det är den enklaste biten. Ja. Nej, men när man börjar här så finns det ju en mottagning som är 4 veckor lång. Och då är det, man blir indelad i olika grupper och det händer massa saker här på campus. Och den mottagningen, framförallt de 2 första veckorna, de är ägnade till 100% åt att du ska hitta vänner liksom. Hitta pluggkompisar, hitta vänner att hitta på saker med på fritiden. Så det är verkligen enkelt att hitta vänner. Och också i och med att man är så stor klass skulle jag säga att det är så ganska enkelt att hitta folk som du trivs väldigt bra med. Ja, precis. Och när folk kommer hit så är det ofta att man flyttar till en annan stad. Liksom, så att nästan, eller ja, alla som börjar är jätteintresserade av att träffa folk. Så att det är ju inte att du simmar ju inte emot ström. Liksom. Nej, verkligen. Alla vill ju rycka tag i varann. Liksom. Ja, och så det är väldigt gemensamt. Ja, och alla är ju ganska likasinnade. Liksom. Har man sökt sig till Chalmers och man har sökt sig till samma program så har man ju ofta ganska lika intressen. Mm. Så man klickar ofta ganska bra med ganska många. Ja. Så om ni skulle börja här på Chalmers så rekommenderar jag verkligen starkt att gå på mottagningen. Det finns också jättemånga olika arrangemang så det finns verkligen något för alla, vilket är verkligen det bästa typ. Mm. Ja, verkligen. Mm? Ja, till en annan liten fråga som är liksom innan, så har vi fått en fråga om vilken linje gick ni på gymnasiet och är det fördelaktigt att ha läst teknik eller går det lika bra om man har läst natur? Ja, ska jag börja? Ja. Jag kommer prata lite mer om det här sen när jag presenterar min väg hit, hur jag hamnade här. Men jag gick natur och det har gått hur bra som helst verkligen. Jag skulle säga att jag hade en fördel i att jag hade läst väldigt mycket matte bland annat där. Jämfört med kanske de som har gått teknik som kanske inte har haft lika mycket matte. Så man har ju verkligen olika styrkor och svagheter. Men jag tycker verkligen inte det var något problem att jag gick natur. Mm. Nej, och jag gick teknik och alltså, jag har väl kanske känt att jag haft lite fördel av att jag har testat på att programmera innan. Men lite som du sa så är det ju olika språk och sådär. Så att nej, inte jättestor skillnad skulle jag inte säga. Man står ganska på samma plan när man börjar liksom och sen så
lär man sig tillsammans helt enkelt. Om inte annat så lägger man ju så, alltså, så mycket tid på de två kurserna man har. Så det blir liksom, som första kursen jag läste som var programmering, det var att liksom, jag var ju i kapp efter 2 veckor och hade lärt mig det här som andra kanske hade fått med sig från gymnasiet, för att man lägger så pass många timmar i veckan. Det är väldigt intensivt liksom. Så för min del att jag gick natur, det var, nej, jag har aldrig sett det som en nackdel. Nej. Ja, vi har också fått in en hel del frågor om hur det är att plugga på Chalmers, men det kommer ju mer på nästa tillfälle. Däremot så kanske ni vill svara på, vad är det bästa med Chalmers? Ja, alltså jag skulle säga gemenskapen faktiskt. Ja, du tog min. Ja, man träffar så mycket nytt folk och folk som är väldigt likasinnade och alltså man har så roligt tillsammans. Det skulle jag säga är det bästa. Kanske alltså mycket livet runt omkring studierna också. Att det, Chalmers är så mycket mer än bara skolan liksom. Skulle jag säga. Ja, jag tänkte också liksom samma, i samma spår där, att det är just ja, men studentlivet. För just studentlivet i att det är så mycket engagemang på Chalmers, det är det som har gett mig alla mina vänner här. Och det är ju det som gör att så här, plugget går bra, det gör så att jag har kul efter skolan. Alltså det ger mig ju allt här. Jag har ju fått en liksom Chalmers-familj här. Och det är tack vare ja, men kåren som har så himla mycket engagemang för alla. Och det är absolut det bästa. Mm. För utan det, då hade jag nog hade jag nog inte pluggat kvar kanske. Jag vet inte. Det gör väldigt mycket att ha ett gäng att plugga med liksom. Mm. Ja. Ja, vad, ska vi ta en sista kanske? Ska vi ta en sista? Ja, det låter bra. Var ni nervösa när ni skulle börja på Chalmers? Oh ja. Jag håller på att stuppa av. Alltså, jag, alltså som ni såg i videon, så man börjar ju då sin första dag på Chalmers nere på Götaplatsen. Och jag minns att jag gick ner, för jag bor ju som sagt här på campus liksom. Och jag minns hur jag gick ner dit och liksom, alltså jag minns att jag var så nervös så jag visste inte vart jag skulle ta vägen liksom. Och sen kom jag dit och var livrädd liksom. Men så bara, var det någon som bara kom med öppna armar och bara, hit ska du! Och det liksom, och jag vet inte, det var huvud, axlar, knä och tå direkt. Och jag vet inte, det var full rulle liksom. Men jättenervös. Ja, jag vet, min första dag så, jag bodde ju tillräckligt långt bort för att jag fick ta spårvagnen liksom. Men så var det en spårvagn som hade spårat ur, så den gick ju helt fel väg. Så jag hamnade ju på helt fel plats liksom, och skulle försöka leta mig till Götaplatsen helt ensam. Men ja, det gick jättebra. När man började närma sig så hörde man ju liksom allt liv och man såg alla chalmerister. Det var inte svårt att veta vart man skulle, om man säger så. Och så fort man närmar sig så var det ju någon chalmerist som haffade tag i en och visade exakt vart man skulle. Så att jag skulle säga att jag var nervös tills jag satte min fot på Götaplatsen och sen bara flöt allting på. Mm. Ja, för veckorna där innan, det var riktigt nervöst. Men ja, det var det. När man väl kom dit och liksom, jag vet inte, man glömde att man var så nervös. Alltså, Nej, men allting flöt på så bra och man träffade så mycket folk så att det fanns ingenting att vara nervös för. Nej. Liksom. Ja. Men tack så mycket för hjälpen, Emma. Och kom gärna ihåg de frågorna ni liksom inte har fått svar på, för att i slutet så kommer vi köra ett diskussionspass där vi kommer dela in oss lite i lite olika rum. Där ni kommer få ställa alla frågor ni kan komma och tänka på till oss digivera tjejer. Yes! Så nu är det dags för oss att berätta om våra vägar till Chalmers. Ni kommer få lyssna på 5 tjejer och vi kör en liten paus efter de första 3. Och du är först ut, så att jag simmar ur bild, tänker jag. Yes. Ja, jag är alltså först ut då. Och som tidigare nämnt, jag heter Matilda. Och jag kommer från lilla Arvika i Värmlandsskogarna. Jag började på Chalmers när jag var 20 år. Och är alltså 22 just nu. Om jag tänker rätt. Jag har snart gått här 3 år. Under min uppväxt i Arvika så
hade jag många intressen, men bland annat så jag tyckte alltid väldigt mycket om matte. Men jag hade också intressen som sport, bakning, musik. Alltså det var väldigt brett. Så det var aldrig riktigt självklart vilken väg jag skulle gå sen när det var dags att välja vad jag ville göra på gymnasiet. Så det var både liksom natur, teknik, vård och omsorg, ekonomi på kartan. Så det var liksom, det var jättemycket i mitt huvud verkligen. Men jag tänkte att jag gillar ju fysik och matte. Så jag tänkte att natur, det är brett, jag kan bli vad jag vill. Så vi kör på det, så får vi se senare vart jag hamnar liksom. Så här ser ni ju då mig på studenten. När jag hade tagit mig igenom mina 3 år på natur och kämpat och slitit. Och under de 3 åren så hade jag ju dels fått bekräftat att så här, matte- och fysikkurserna, det var det bästa. Och de här ämnena där man var tvungen att skriva mycket och läsa mycket, det var inte för mig. Jag tyckte det var svårt. Så då var det ju ändå klarare att så här, jag behöver nog söka till ett tekniskt universitet. Men fortfarande lite oklart, men jag åkte iväg på Chalmersdagen strax innan den här bilden togs i mars det året. Och hörde runt lite, vad finns det för alternativ? Och det slutade med att jag sökte maskinteknik. Men jag kände väl sen när det var dags att liksom avgöra om jag ville göra det eller inte, så kände jag väl att nej, det var inte helt rätt för mig. Så jag tackade nej. Och något annat som jag sökte strax innan den här bilden togs också, det var Tekniksprånget. Tekniksprånget kanske ni har hört lite om, men det är i alla fall ett 4 månaders praktikprogram som är betalt. Så det blir lite som ett jobb, men du får i princip göra lite vad du vill. I alla fall där jag var på Volvo Construction Equipment i Arvika. Och där fick jag styra ganska mycket när jag sa att jag är nyfiken på vad de gör på den här avdelningen. Då fick jag vara där i några dagar, kika vad de gjorde, och jag stötte på jättemånga olika grejer verkligen. Vilket var superkul för mig och välbehövligt i och med att jag kände att det var lite rörigt. Så här, vad vill jag faktiskt göra? Så jag stötte på bland annat robotar och CAD till exempel. Vilket är ett ritverktyg, och jag fick prova på lite logistik och väldigt brett. Så det var super verkligen. Så är det så att ni liksom inte är helt taggade på att börja plugga direkt efter gymnasiet, utan vill ta ett sabbatsår som jag gjorde, då rekommenderar jag starkt att ni kollar in Tekniksprånget. Men det här höll då på alltså från augusti till december, och sen så bara, vad gör jag nu? Men då hade jag turen att jag fick en fortsatt anställning på Volvo. Så jag fortsatte där under våren. Och något annat jag gjorde den våren, det var att åka till Chalmersdagen igen. Så det året, då stötte jag på automation och mekatronik för första gången. Och innan det så hade jag ju kollat på helt andra program egentligen. Och jag tror att det var lite omedvetet på grund av alla de stereotyper som finns. Att liksom, jag sökte mig dit som tjejerna, eller de andra tjejerna sökte sig. Så jag var ju väldigt förvirrad ganska länge. Jag hade liksom sökt maskinteknik, tackat nej. Jag var på industriell ekonomi och skuggade en student där. Och insåg så här, nej, det var inte riktigt för mig. Jag var och lyssnade på läkare och jurist på Göteborgs universitet. Och framförallt, jag gick och lyssnade på bioteknik året innan. Och det var inte för att det var mitt intresse, men alla tjejer gick ju dit. Så då borde väl jag gå dit, tänkte jag. Men som tur var så gick det ju bättre året efter. Så efter att jag hade sökt i alla hörn och kanter, kändes det som, så hittade jag ju automation och mekatronik. Och det hade ju liksom allt jag ville ha. Allt som inte kändes för mig typiskt tjejigt. De hade liksom robotar, de hade programmering och massa annat. Så det var det jag sökte. Men varför egentligen Chalmers? Jo, men till att börja med då, så är det bara Chalmers som har automation och mekatronik som utbildning. Det finns ingen annanstans i Sverige, så det är klart att det vägde in lite till varför man ska hamna på Chalmers. Men också så, jag har ändå varit här i Göteborg en del med min familj under min uppväxt. Och jag trivdes ju väldigt bra här. Och vi hade ändå semestrat en del och
Jag hade ju känt att oh, men det är ju jättemysigt här och det finns massa kul att hitta på. Ni känner säkert till Liseberg. Lite sånt liksom. Och jag är dessutom ganska hemmakär. Jag tycker om att umgås med min familj. Så när jag funderade lite på Luleå, Umeå, Lund och det här så kändes det liksom lite för långt bort, för det hade blivit liksom 10 timmar hemifrån. Så nej, det var liksom bort med det. Sen så råkade jag ju dessutom faktiskt ha en syster här i Göteborg som hade börjat på Chalmers 2 år tidigare. Och det är ju då Emma som också är en av Digivera-tjejerna som ni kommer träffa under de här tillfällena. Framförallt tillfälle 3. Och Emma tog med mig på både föreläsning och visade mig även en del av studentlivet här på Chalmers. Och jag kom hit, jag hade hur kul som helst och jag blev total såld på Chalmers verkligen. Så ja, det vägde definitivt in. Här ser ni en bild på mig och min syster när vi försöker packa in bilen. När vi hade hur mycket packning som helst. När vi skulle tillbaka till Göteborg förra sommaren. Och det har varit ändå en del äventyr med att bo båda två här. Så det har varit riktigt roligt. Men trots att jag då hade bestämt mig. Yes, det blir automation och mekatronik. Yes, det blir Chalmers. Så var det ju fortfarande, alltså det kändes ju fortfarande väldigt läskigt. Alltså jag hade ju fortfarande stora frågor. Lite som ni nämnde i frågestunden här förut. Så liksom, jag hade ju gått natur. Kommer jag kunna gå den här utbildningen när jag liksom inte ens har stött på programmering? Jag hade inte programmerat en sekund. Och jag kollade ju liksom på teknikklassen där det var ungefär 30 killar. De hade ju programmerat, de hade lärt sig elektronik. De hade lärt sig massa saker som jag inte hade fått lära mig. Och då kände jag, men det kommer ju aldrig gå. Men sen så som tur var så hade jag min syster, jag hade andra tjejer jag kände. Jag hade liksom folk jag träffade på Chalmersdagen som berättade. Jo men hallå, det är klart du kan. Det är klart du kan. Du behöver inte ha förkunskaperna. Du behöver bara ha intresset. Och de hade ju jätterätt. Och jag är så glad att de fanns där för mig. Så nu vill jag vara en tjej för er. Som säger det att så här, våga. Alltså det kommer verkligen gå bra. Sen så kan jag ju också säga att det har inte alltid varit helt enkelt när jag har pluggat här. Jag har kuggat och behövt göra omtenta, men det har ju löst sig. Men ibland får man acceptera lite att ja, men livet kommer emellan. Och så kommer det vara för alla som söker sig till universitet. Det kommer inte alltid vara en dans på rosor. Men liksom, det kommer vara värt det och jag kan säga att det är det bästa jag har gjort. Och de sakerna som jag, alltså de kurserna som jag kanske var allra mest rädd för, som programmeringen, det var väldigt centralt för mig. Det jag var mest rädd för, det är också det som jag kanske har tyckt har varit roligast här. Och det har också verkligen gått bäst. De har gått riktigt bra, de kurserna. Så är det ett intresse så är det lugnt. Och slutligen så vill jag bara säga då, våga sök teknisk utbildning om ni tror att det är någonting för er. Och dessutom, gör ni det så engagera er i studentlivet, för som ni ser på de här bilderna så det här är bara några glimtar av mitt studentliv här och det har varit helt underbart. Alltså det är det bästa jag har gjort, verkligen. Och med det sagt så är vi nog redo för att välkomna Sofia upp på scenen som ska få berätta lite om sin väg hit. Så Sofia, välkommen upp. Så ska vi få höra lite mer från dig. Varsågod. Tack så mycket. Hej på er. Jag heter då Sofia och jag är 23, snart 24 år gammal. Där är jag. Och jag läser sista året på civilingenjörsprogrammet datateknik. Och det betyder ju att jag ska ju ta examen i år. Och det känns väldigt, väldigt kul. Men innan jag flyttade till Göteborg så bodde jag i ett litet samhälle nära Jönköping i Småland. Och där läste jag naturprogrammet och jag tyckte helt ärligt att det mesta var roligt i skolan. Jag har alltid tyckt om språk, jag har alltid gillat att skriva och läsa och jag tyckte biologi och människokroppen var väldigt intressant och psykologi och samhälle, jag tyckte det mesta var roligt. Men om man ska vara helt ärlig så kanske jag inte tyckte att matten var särskilt rolig, gymnasiematten.
Och jag tycker att jag vill ta upp detta för jag tycker att det här är väldigt viktigt att prata om. Nämligen att matte och fysik behöver inte vara dina stora passioner i livet. För att du ska plugga på en teknisk högskola. Så var det ju inte för mig och här står jag trots allt idag bara månader från examen. Men i vilket fall som helst, på studenten som ni ser där på bilden, där någonstans där visste jag egentligen inte vad jag ville göra. Jag visste att jag ville plugga vidare, det var jag säker på, men jag visste inte vad. Ska jag bli kemist? Ska jag bli journalist? Ja. Att läsa till ingenjör kändes som en väldigt bra övergång, för att det kändes lite som att välja natur på gymnasiet, vilket var ett val som jag var väldigt nöjd med. För båda utbildningar är ju breda, utmanande och när man är färdig så har man ju massa olika möjligheter. Så det kändes som en bra och gedigen utbildning helt enkelt. Och jag hade någonstans på känn att jag visste ju inte vad en ingenjör gjorde, men jag hade ändå på känn att alla mina andra intressen och egenskaper skulle få en plats i det yrket. Som mitt språkintresse, mitt människointresse och framförallt mitt samhällsintresse. Så när jag hade bestämt mig för det så tittade jag på alla olika ingenjörsutbildningar och då menar jag verkligen alla. På alla utbildningar, på alla skolor. Men inget verkade särskilt roligt om jag ska vara ärlig. Och sen så snubblar jag över den här bilden som ni ser på någon hemsida. Och jag tänkte, jag vet inte vad de håller på med, men det där vill jag göra. Och den hemsidan handlade just om civilingenjörsprogrammet datateknik. Det lät nytt, spännande och det var inte likt något jag hade gjort på gymnasiet. Och den här bilden hjälpte mig någonstans att förstå att jag vill hålla på med digitalisering och framtidens teknik. Och sån där häftig teknik som underlättar i vardagen för mig och för dig. Allt ifrån min navigationsapp i bilen som hjälpte mig hitta snabbaste vägen hit idag. Till min uppkopplade klocka som säger om jag får ett sms. Och när jag läste vidare lite så förstod jag också att datateknik finns ju i alla branscher. Det behövs överallt. I allt ifrån finans till media. Och det verkade passa mig, tänkte jag, som var och är väldigt tvärvetenskaplig och vill jobba med väldigt olika saker. Jag blev lite nervös, om jag ska vara ärlig, när jag hade bestämt mig för att läsa datateknik. För jag hade ju aldrig programmerat innan. Och jag visste ju knappt vad programmering var. Och av någon anledning så tänkte jag att jag behövde de här förkunskaperna för att börja på läsa datateknik. Vilket var helt fel. Men jag frågade runt, till exempel när jag var på Chalmersdagen. Precis som Matilda. Och jag var där våren 2016. För jag tänkte att programmering kanske har mycket med matte att göra. Och jag var ju inte jättetaggad på det. Men då fick jag förklara för mig att det inte alls var så. Istället har det mycket med logik att göra. Med problemlösning och framförallt med skapande. För med programmering kan du ju trots allt skapa vad som helst. Och det du skapar kan användas av människor över hela världen. Men varför blev det just Chalmers och ingen annan skola? Jo, jag hade besökt ett par andra universitet. Men jag fick en väldigt speciell magkänsla när jag var på Chalmers. För Chalmers och Göteborg kändes till skillnad från de här andra universiteten jag hade besökt. Som en perfekt kombination av stadsliv och studentliv. Och detta står jag fast vid än idag. Du behöver inte välja när du kommer till Chalmers och till Göteborg. Utan du får lika mycket av båda två. Vilket är då ett jättebra uteliv. Och framförallt ett fantastiskt studentliv.
Men på Chalmersdagen också träffade jag en jättetrevlig tjej som läste just datateknik. Och jag bollade mina rädslor och funderingar och frågor med henne samtidigt som hon visade upp någon häftig robot hon hade programmerat. Och det räckte för att jag skulle bli helt såld. Och när mottagningen började var jag väldigt nervös igen. Jag var nervös för att vara en av få tjejer. Jag var nervös över att alla andra skulle ha jättemycket programmeringskunskaper och erfarenheter som jag inte hade. Men jag blev så bra mottagen och alla var så snälla. Och redan efter första dagen så höll vi armkrok alla i faddergruppen och åt lunch varje dag ihop och festade och pluggade och vad du än gör som student. Och många av dessa är idag en av mina bästa vänner. Och det där med att man skulle ha, att alla skulle ha programmerat innan de kom till Chalmers, det stämde ju absolut inte. Utan det var någonstans att hälften hade väl sett programmering innan och hälften, precis som jag, hade liksom ingen bild av vad det var. Så det här underlättade väldigt mycket. Som sagt, datateknik är också mycket mer än att programmera. Och det jag nämnde tidigare att jag trodde att alla mina andra intressen och färdigheter skulle få plats i programmet, det stämde. Att ha ett stort samhällsintresse, att kunna kommunicera, att vilja göra skillnad, det är det som spelar väldigt stor roll. För du blir ju trots allt ingenjör, du blir problemlösare, du blir någon som kan förändra, forska, lämna ett avtryck. Du blir inte en kodknackare eller någon mänsklig miniräknare. Och du ser syftet med varenda kurs du gör. Och helt plötsligt blev ju matten något roligt för mig som tyckte att matten inte var jättefestlig på gymnasiet. För helt plötsligt kan du se hur den kan användas. För linjär algebra till exempel är ju jätteviktigt i datografik. Och med sannolikslära kan du förstå AI. Så jag trodde aldrig att jag skulle stå här idag och säga att jag tyckte att matte var kul, men så blev det ju ändå. Och om det är något jag vill förmedla till er så här 5 år efter Chalmers, det är okej att misslyckas. Jag har pluggat som en tok. Jag har kuggat som en tok ibland. Men jag har alltid blivit godkänd till slut. Och det är så man lär sig ändå. Så tack för mig. Nu ska Linnea komma upp och berätta om sin väg till Chalmers. Ja. Tack. Så, ja. Jag heter alltså Linnea och jag pluggar nu mitt tredje år på elektroteknik. Jag började här när jag var 20 år gammal, så nu är jag 23 år och det har varit 3 väldigt lärorika och intressanta år. Jag tänkte berätta, precis som de andra har gjort, hur jag faktiskt hamnade här. För den vägen var inte alltid helt självklar. Ni ser en bild på mig här, det är från min student. Och då när jag satt där så vet jag att jag hade ingen aning om vad jag ville göra. Men jag visste att det kommer inte bli elektro på Chalmers. Det var det jag var säker på, men inte mycket annat. Det gick inte så bra för mig, för här står jag. Så jag tänkte helt enkelt berätta dels varför jag inte ville plugga här, men också hur jag faktiskt hamnade här. Det hela började väl på gymnasiet när jag skulle välja gymnasieutbildning. Det var ganska självklart med mig vilken utbildning jag skulle välja, för jag hade alltid tyckt om matte, jag hade alltid tyckt om fysik och jag hade ingen aning om vad jag ville jobba med. Så då blev det så här, jag väljer natur. Det är en bred linje som jag kan göra så mycket som möjligt sen efteråt. Så jag började på natur.
Min pappa däremot, han visste väldigt tydligt exakt vad han tyckte att jag skulle läsa sen. Elektroteknik, för det var vad hans kompis gjorde. Han tyckte det passade mig. Och det var ju så jag blev väldigt övertygad om att du, jag kommer aldrig läsa elektroteknik. Det var det jag kände. Sen var det också det här med var ska jag plugga? Det hade jag inte heller någon aning om. Men jag kände det att jag kommer från en liten ort som heter Lerum som ligger 20 minuter ungefär utanför Göteborg. Och när vi skulle välja gymnasieval, då var det väldigt mycket så här. Antingen så åkte man in till Göteborg och började där. Eller så var man kvar i Lerum och valde att fortsätta på gymnasiet där. Jag valde att stanna i Lerum. Och jag ångrade det ganska mycket under min gymnasietid. Att jag inte vågade ge mig ut där som vissa av mina kompisar. De verkade ha haft en väldigt rolig resa. Medan jag kände mig lite, att jag var lite fast. Så då kände jag att nej, men jag ska inte heller läsa på Chalmers. För det blir också den lätta vägen och nära vägen. Jag ska ju ut mer. Så ja, jag kom till min student. Och jag visste inte så mycket. Jag hade ingen aning om vad jag skulle göra. Jag var också väldigt obekväm och tyckte det var väldigt jobbigt med språk. Och framförallt engelska. Så jag kände, jag flyttar utomlands och gör det ett år. Så bestämmer jag mig sen. Jag skjuter på problemet. Så jag åkte till London. Jag åkte dit och tänkte, hur lär jag mig bäst engelska? Jo, jag pluggar. Så jag började ju plugga där också då. Ekonomi, av någon anledning. Jag fattar fortfarande inte riktigt av varför, för jag tycker inte det är kul. Men det var vad jag gjorde. Jag var där, jag lärde mig engelska, blev ganska bekväm med det. Och där började mitt tankesätt skifta lite. Jag kände inte längre, jag måste bort. Jag måste bort från Lerum, jag måste bort från Göteborg, för jag kom ju bort. Och jag började få lite hemlängtan och tänka, gud, det är ju faktiskt trevligt att vara med sin familj också. Så dels det, men sen var det också då min boendesituation där. Standarden i London och England är kanske inte riktigt som i Sverige, har jag förstått nu i efterhand. Men jag bodde på ett lite hemskt, fruktansvärt studentboende som verkligen var... Alltså mitt rum som jag delade med min kompis, det var så litet. Det var verkligen, man gick så här in till vår våningssäng, det var det. Vi delade kök med några amerikaner, men du vet, de kunde inte diska, va? Så till slut så fick de stänga ner det här köket, för det blev ju farligt att gå in där. Så vi hade inte ens ett kök. Fläkten från köket nedanför, det kom liksom in i vår toalett. Så det luktade pommes i den här toaletten hela tiden. Alltså det var fruktansvärt. Så jag blev livrädd för att hamna i ett studentboende i Sverige igen. Det var verkligen det jag kände. Jag var livrädd. Så då kände jag, men gud, Chalmers är jätteskönt. Då kan jag ju bo hemma. Jätteskönt. Och så började jag läsa på mer och mer och mer. Och kände så här, men vad fasken. Chalmers har ju verkligen studentliv. Jag hade tänkt att de inte hade det så mycket. Men de har så otroligt rikt studentliv och det finns ett jättekampus. Men man får också det här med ett stadsliv och kan komma bort lite från det också. Det kändes kanon, bara huxlux. Nu när jag har liksom pratat med folk så inser jag att det är ju aldrig så i Sverige riktigt. Man hamnar inte där. Men det var ett trauma som jag fick dras med, helt enkelt. Men jag bestämde mig, för jag hoppade av min ekonomiutbildning, alltså jag flyttade tillbaka till Sverige och då var det också, men vad ska jag plugga då? Jag vet var, men vad? Jag vet inte, av någon anledning så det här med att Chalmersdagen finns, öppet hus och sådana saker, jag fattade aldrig det, eller jag vet inte, jag måste ha googlat på fel sätt. Så jag upptäckte inte det. Jag satt på Flashback istället och läste vad folk skrev. Det gick inte heller så bra alltid, alltså det var inte riktigt rätt sätt kanske att kolla. Men jag läste runt. Fortfarande så gnagde det här. Pappa sa i elektroteknik så jag skulle inte välja det. Det var det jag visste. Så jag sökte runt. Och det var, jag tyckte allmänt att det var väldigt svårt att förstå vad är egentligen de här utbildningarna. Det var ett namn. Och alla namn lät ju ganska bra. Men vad var det? Det kan jag än idag känna är väldigt svårt. Faktiskt. Men jag läste och så bestämde jag mig för att eftersom jag inte har en aning om vad jag vill göra så får jag ändå läsa någonting som är lite brett och inte jättenischat på något. För då kanske jag kommer på vad jag vill läsa lagom till att man ska välja master. Det var lite min tanke. Nu ska jag välja master, jag vet fortfarande inte. Men det får väl gå. Så jag sökte och så bara, vad finns det för som är brett? Det fanns ju lite olika, men jag fastnade ändå för elektro på något sätt just där att det var ändå lite applicerbart. Man kunde liksom, det var ändå elektroteknik. Det var inte bara allmänt utan det fanns någonting där som jag drogs till.
och man kunde jobba med mycket. Det var mycket inom medicinteknik, det var miljöfrågor som stod mig nära. Det fanns mycket olika saker som jag kände. Det blir nog elektro. Pappa var överlycklig. Och sen då så bestämde jag mig för det. Det blir elektro på Chalmers. Jag sökte. Jag kom in. Jag var ganska nöjd. Men jag visste fortfarande inte om det var rätt. Så det var inte något. Det var ingen yay liksom. Utan det var väl okej. Jag gick sommaren och bara så här. Jag vill inte ens tänka på det här. För jag får väl bara ta det när det kommer. Så jag kom till. Det var nästan så att jag missade när det ens skulle börja. Men till slut så fick jag reda på. Okej, det är den här dagen jag ska vara på Götaplatsen. Så jag tog mig till Götaplatsen och jag blev så fint välkommen. Jag vet, det var en tjej där som kom fram till mig och sa, hej, är det du som ska börja plugga på elektro? Och jag sa ja. Och hon sa, men gud vad kul, det ska jag plugga på elektro nu. Kom med mig så ska jag visa vad ni ska vara. Det fanns ett stort E så jag fattade att det var där. Jag kom dit och så direkt så träffade jag en av mina allra närmsta vänner. Och jag hade en sån otroligt fin dag. Så när jag kom hem den dagen vet jag, så pratade jag med mamma och pappa så sa jag det att nej, jag har bestämt mig. Det här är väldigt rätt för mig. Så där var liksom min historia. Och sen bara har jag kört. Och det har inte alltid varit lätt. Men det har funkat och det har gått. Och jag tror att jag vill verkligen ta med det att det löser sig. Alltid. Här har vi lite bilder från min elektrotid också. Jag har haft otroligt roligt. Fantastiska år. Nu tror jag att ni har någonting att säga, va? Matilda och Alice. Ja. Yes. Tack så jättemycket för att du och Sofia berättade er historia. Och nu är väl planen att ta lite paus kanske? Yes, nu kör vi paus till klockan hel. Så passa på att sträcka lite på er så att ni orkar andra halvan utav det här tillfället också. Yes. Ses snart. Då kör vi igång igen och nu är det min tur att berätta min väg till Chalmers. För er som inte minns så heter jag Alice, jag är 20 år gammal och jag pluggar på elektro. Från början så är jag ifrån Mariestad och på gymnasiet så läste jag teknik. Och matte och teknikämnena var mina absoluta favoritämnen. Där lärde vi oss mycket om hållfasthetslära och konstruktion. Så jag har väl i stort sett alltid vetat att jag skulle vilja jobba på något sätt inom arkitektur. Under den första tiden på gymnasiet så var det väldigt mycket snack om att man efter teknikutbildningen skulle utbilda sig till ingenjör. Och utan att riktigt veta vad det innebar så tyckte jag att det lät så himla spännande att få vara med och utveckla framtidens teknik. Så jag bestämde mig redan då att det var ingenjör jag skulle bli när jag blev stor.
Och sen gick jag väl och småklura lite på det där i något år tills jag fick höra om en utbildning på Chalmers som hette arkitektur och teknik. Och den utbildningen innebar ju då att jag skulle få fortsätta plugga inom mina favoritämnen, men jag skulle också bli ingenjör till skillnad från om jag skulle läsa till bara arkitekt. Och för mig just då så lät ju det här helt perfekt. Men så fick jag höra om någonting som hette Camp Vera, som då var en helg då 100 tjejer fick komma till Chalmers och testa på livet här helt enkelt. Och jag tyckte det lät så himla spännande eftersom att jag var så himla säker på att det var Chalmers jag ville plugga. Men eftersom att det bara var 100 tjejer som fick komma så tänkte jag väl att chansen att jag skulle få komma dit var ju inte så stor. Så att jag skickade in en ansökan men sen släppte jag liksom det. Så att ett par månader senare så hade jag helt och hållet glömt av det här när jag fick ett mejl om att jag var en av de här 100 tjejerna som hade kommit med. Och min första tanke var, gud vad kul. Min andra tanke var, nej jag tror inte jag vill. För det lät helt ärligt ganska läskigt att åka helt ensam till Chalmers som jag aldrig varit på förut. Jag visste inte ens vad helgen innebar liksom och jag visste absolut inte vad som skulle hända. Så jag började komma på 1000 anledningar till varför jag inte skulle åka. Varav den främsta såklart var att jag visste ju redan vad jag ville plugga. Men det slutade ändå med att jag åkte iväg. Och jag var med på Camp Vera. Och jag hade en så himla rolig och framförallt spännande helg. Jag fick framförallt vid ett tillfälle chansen att prata med olika chalmerister. Och helt ärligt så lyssnade jag inte jättenoga på någon av dem. För att jag visste redan vad jag ville plugga och det var inget som de pratade om. Men jag fastnade ändå vid en kille som pluggade elektro. Vilket var ett program som jag aldrig hade hört talas om innan. Och han tyckte att jag skulle plugga elektro då, och sen läsa en master inom medicinteknik. Och så visade han lite bilder och förklarade lite mer vad det innebar. Och jag tyckte det lät så himla häftigt. Så när jag sen kom hem ifrån den här helgen så var jag superkluven. För att arkitektur och teknik lät fortfarande som min drömutbildning. Men så hade jag ju också elektro som lät liksom lite mer nytt och superspännande. Liksom. Så jag velade in i sista sekund innan jag landade i att jag söker arkitektur och teknik. För att jag har varit så säker så länge. Liksom. Men jag kom inte in på mitt förstahandsval. Och jag kan inte ljuga om att jag var rätt bitter ganska länge. Men det tog inte ens en hel dag utav mottagningen innan jag helt och hållet hade glömt att det inte var det här jag sökte i första hand. Jag har stor trivts på elektro från dag ett, både när det kommer till studier och när det kommer till studentliv. Och jag är så himla glad att jag hamnade där jag hamnade. När man kom hit så blev man jättebra välkomnad både utav sektionen och av högskolan. Man får hitta på så himla mycket roliga grejer här på Chalmers. Så det sista jag vill säga innan vi går vidare är att jag hoppas verkligen att ni också tar steget att ta er hit. För att man får testa på så himla mycket coola grejer och det är superroligt. Nästa person som ska prata är Julia. Och hon kunde tyvärr inte vara här idag men vi tycker att hennes väg är så himla intressant. Så att hon har fått spela in en video i förtid. Så här kommer den. Hej! Nu ska jag berätta om hur jag hamnade på Chalmers. Jag heter Julia Molin och jag läser en master inom datateknik på Chalmers. Min resa hit har varit allt annat än självklar. Jag läste varken teknik eller natur på gymnasiet. Jag började inte plugga varken data eller IT eller ens något i närheten när jag började plugga på Chalmers. Jag har insett så här i efterhand att jag har nog alltid varit lite fascinerad av teknik. Alltså jag tyckte att det var coolt. Men att jag skulle vara teknikintresserad, det har jag inte förstått förmodligen flera år efter att jag faktiskt började plugga på Chalmers. Jag är uppvuxen i en liten håla utanför Örebro. Och när jag gick på högstadiet och skulle välja gymnasium så minns jag att teknik och natur fanns i mina tankar. Men jag hade ingen förebild inom de områdena, jag kände ingen som var ingenjör. Mina föräldrar har inte ens pluggat på universitetet. Ingen släkting som jobbar inom något av det heller. Och, så att jag,
det kändes inte alls som att det var något för mig. Det lät bara jättesvårt, tyckte jag. Så att jag valde ekonomiprogrammet. För att jag kände många som jobbade inom ekonomi och det kändes som att det kan jag, det passar nog mig. Så det var där jag hamnade, med inriktning juridik. Jag trivdes faktiskt ganska bra. Men när studenten närmade sig så började jag återigen fundera på vad vill jag faktiskt göra i mitt liv, vad vill jag jobba med. Hade ingen aning, jag funderade på allt mellan himmel och jord. En av alla de här sakerna var ingenjör, absolut. Det fanns fortfarande kvar i tankarna liksom att jag kanske skulle jobba med teknik. Men jag hade redan gått bort från det spåret lite när jag pluggade ekonomi, så det kändes igen ganska långt borta. För att komma på vad jag faktiskt ville jobba med så tänkte jag att jag åker ut och reser, för då kommer man ju komma på det. Tror ni jag gjorde det? Nej, såklart inte. Så att jag började jobba. Jag jobbade på en skola, jag jobbade på ett boende med barn med funktionshinder. Och var lite på café och sånt. Men det var just på det här boendet med barnen som jag fick upp ögonen för ingenjörsyrket igen. De här barnen hade väldigt mycket olika medicinska hjälpmedel. Det var allt från sondmatning till, vilket är mycket apparater och grejer. Det var kommunikationshjälpmedel. För de barnen som inte kunde prata själva så hade de, vissa hade någon väldigt manuell grej som en perm man bläddrade i och vissa hade kanske något mer iPad-liknande. Och rullstolar. Så där började jag få upp ögonen för produktutveckling framförallt. Jag tänkte att det hade varit coolt om jag kunde jobba med att förbättra sådana här produkter. Det hade nog både varit kul och välbehövligt. För många av de här grejerna ser ut att vara tillverkade på stenåldern. Så det var så det började. Och då hittade jag teknisk design på Chalmers och tänkte det här låter kul. Jag minns också att jag läste om data- och IT-programmen på Chalmers och tänkte wow, det där lät jävligt coolt. Men återigen, jag kunde inte identifiera mig med det. Jag tänkte att jag kan ju ingenting om det där och jag är ingen datanörd, så det går bara inte. Så teknisk design lät mer rimligt. För att jag läste också att man ritade lite och jag tyckte att jag var bra på att rita. Så att, tänkte att det passade mig ganska bra. Så jag läste det där i 3 år. Först så kom jag ju på att jag inte hade behörighet eftersom jag hade läst ekonomi. Så att då började jag kolla upp vilka kurser jag saknade. Jag saknade 3 kurser inom fysik och kemi och läste om tekniskt basår på Chalmers. Det verkade jättebra med tekniskt basår. Man fick all behörighet man behövde och man blev väl förberedd för sina studier. Men det tar ju ett helt år då och jag ville inte slösa bort 1 år av studieskulder och tid. Det kändes ju helt overkligt att jag skulle plugga i totalt 6 år då istället för 5. Så att tänkte jag, om jag bor kvar i Örebro och jobbar på, då jobbade jag på en skola. Så jag jobbade kvar på skolan och så tänkte jag att jag kan plugga distans på kvällar och helger på komvux. Så det gjorde jag. Och jag skulle inte rekommendera någon det alternativet faktiskt. Det var jättetufft för mig när jag kom till Chalmers. Med att inte ha läst teknik eller natur till exempel. För att de mattekurserna jag hade läst var ju mer faktiskt inriktade på ekonomi. Så det enda jag kände igen typ när jag kom till Chalmers var i princip statistik. Så att om ni inte har behörighet, tips, läs basåret. Mina klasskompisar som hade läst basåret, för det fanns några i min klass som inte heller hade haft behörighet. De hade läst basåret såklart. Och jag har faktiskt inte träffat någon annan som har gjort det här komvux-grejen. Så det är ju ändå bra att det bara var jag som hittade det alternativet. Av de som hade läst basåret, de hade det så mycket enklare. Första mattekursen. De gick till skolan, pluggade lite och kunde gå till sitt extra jobb. Där de fick sina extra pengar. Jag tjänade mina extra pengar året innan, tänkte jag att jag var tvungen att göra. Men det fanns ju inte på kartan för mig att jag skulle ha tid att extra jobba. Jag behövde plugga så mycket. Och det kändes ganska tufft för mig. Så att jag bestämde mig för en väldigt dum grej i första mattekursen. Att om jag kuggar den här tentan så ska jag hoppa av. Då är jag ingen ingenjör och det passar inte mig helt enkelt. För att om man är menad att bli ingenjör så är det klart att man klarar den första mattekursen. Den första mattekursen ska väl vara den enklaste, tänkte jag.
Och jag hade en jäkla tur skulle jag säga, för att jag klarade mig precis på poängen. Så det var bra. Och med tiden så insåg jag ju att folk kuggar hela tiden. Och tror ni de ger upp för det? Nej. De kämpar vidare och de klarar det nästa gång de testar. Så att, det har jag lärt mig. Jag trivdes ganska bra på teknisk design, men under mitt tredje år så skulle jag välja masterprogram. Produktutvecklare kändes helt plötsligt inte lika lockande längre. Jag ville fortfarande vara med och utveckla coola produkter. Men jag hade ändrat min definition lite, vad som var coolt. Och dessutom hade jag vidgat mina vyer lite från medicinska hjälpmedel. Jag insåg att det fanns mycket annat intressant. Till exempel självkörande bilar. Och när det kommer till den här typen av hjälpmedel så finns det betydligt, enligt mig, häftigare saker. Till exempel robotstyrda proteser eller ögonsensorer som läser av ögonrörelser för att bestämma hur bilen ska åka. Så att en person utan armar skulle i princip kunna köra bil. Och så att jag började titta på vad behöver man ha för utbildning då då. Algoritmer och data är ofta centralt i de här typen av produkter. Så data eller IT hade varit en bra utbildning då. Och då hittade jag min master som jag läser idag, Computer Science, där jag inriktar mig på just algoritmer och machine learning. Alltså AI. Och jag var såklart igen inte behörig. Mitt klassiska dilemma som jag alltid verkar hamna i. Så jag behövde läsa in lite fler kurser, så jag tog ett extra år. Förra året läste jag ett extra år på IT-programmet på Chalmers för att bli behörig till min master. Jag ska erkänna att jag var väldigt osäker när jag gjorde det här bytet. Jag var jätteosäker på om jag skulle klara det. Det kändes väldigt svårt. Jag hade läst helt andra typer av kurser. På teknisk design läser man mycket mer åt maskinteknik, om hållfasthet i material och krafter. Och på data är det mer inriktat mot kanske, för just algoritmer så ligger i alla fall diskret matematik mycket till grunden för det liksom. Så det var väldigt olika och jag var rädd att jag inte skulle vara anställningsbar heller för att jag blandade två utbildningar. Men det visade sig inte stämma. För det första så direkt när jag bytte till IT-programmet så började folk höra av sig på LinkedIn och bara, är du intresserad av att jobba hos oss så kan du höra av dig. Och framförallt när jag bytte till min master så hörde alltså stora techbolag som jag bara kunde drömma om innan att få jobba på hörde av sig till mig och frågat om jag är intresserad av att jobba där. Så det löste sig och det kändes inte alls lika svårt som jag hade tänkt mig. Jag hade också någon bild om att det bara skulle vara mycket killar som kanske har programmerat ända sedan de var typ 5. Och jag förstod inte varför skulle någon anställa mig när det finns sådana personer. Och jag kan säga så här, de här killarna som har programmerat sedan de är 5, de existerar knappt. Och om de gör det så är de här kurserna i skolan lika svåra för dem som för mig. Och företagen där ute, de söker folk som kan det vi lär oss i skolan. Så det spelar verkligen ingen roll vad man har gjort innan eller så. Så jag oroade mig ganska mycket i onödan kan man säga. Idag, i efterhand, så är jag sjukt stolt och glad över att jag vågade byta. Att jag vågade byta till något som jag drömmer om att göra. Och att jag för det första vågade ens plugga ingenjör med min bakgrund. Och det som jag verkligen vill skicka med er som lyssnar idag är att jag har tvivlat på mig själv så många gånger. Och om jag bara kunde skicka lite självförtroende till mig själv för typ 5 år sedan och säga, Julia, välj data och IT, det som du tyckte lät coolt i den där katalogen. Våga välja det, du kommer klara det, det kommer gå bra. Så hade jag gjort det, men jag kan inte. Men istället så kan jag säga till er som lyssnar att våga göra det som ni tycker är coolt. Ser ni någonting eller hör någonting nu under de här digivera-tillfällena, så våga tro att ni kan göra precis det där som verkar coolt eller verkar svårt. För oavsett vad ni väljer så kommer det komma tillfällen när det känns lite svårt eller lite tufft. Och det bästa verktyget ni har då är ert självförtroende. Tack! Så där, tack så mycket Julia. Det var våra vägar till Chalmers och nu hoppas vi på att ni har blivit lite inspirerade och att ni efter det här känner att ja, men det finns ingen självklar väg som man ska gå utan det är okej att vara osäker, det är okej att hamna fel.
det är okej att byta. Alltså, vi alla har tagit oss hit idag på väldigt olika sätt. Och alla har sin individuella väg. Mm. Så, mm. Mm. Innan vi rör oss vidare så vill vi bara påminna er en sista gång om de två kommande söndagarna. Där ni kommer få höra mer om livet på och efter Chalmers. Och vi vill även påminna om Chalmersdagen som äger rum onsdagen den 10 mars. Ja, där kan ni få lyssna på lite olika chalmerister och få ta del av superbra information. Det är jättebra. Ni träffar på liksom chalmerister som går programmen där. Men också de som har väldigt bra koll på liksom hur programmen är uppbyggda. Så det är jättebra att ta sig dit. Och vi vill också tipsa om att anmälan till högskolan, den har redan öppnat. Och den stänger den 15 mars. Så vill ni söka universitet i år så glöm inte det. 15 mars.